kommer vi göra om allt. Så ska vi svara på frågorna som ni skrev på min förra video. Ja, det här är Boss. Och är en fransk bulldog. Om ni undrar. Vad har ni för planer inför sommaren? Du tror jag att det där hänger här. Vad har vi för planer inför sommaren? Ska du börja? Alltså jag gillar inte att ha mycket planer inför sommaren. För jag vill att det ska vara så här så chilligt som möjligt. Men jag ska gå på hundläger. Och jag ska vara i stugan, jag ska vara hemma och sådär bara. Jag har inte så mycket inkomlighet. Jag ska åka utomlands med min familj, tror jag. Eller, ja, någonstans. Och sen så ska jag chilla också med mina kompisar och så. Åka på läger med dig. Yeah! Woo! Vi ska på hundläger. Vilken är din favoritfärg? Vit. Är det en färg? Nej, det är ingen färg. Okej. Svart. Rosa. Är svart en färg? Ja. Nej, vad tråkigt det låter. Nej, grå. Men det är också tråkigt. Ja. Okej. Det är fint med grå. Om ni var ett djur, vilket djur skulle ni då vara? Jag skulle nog vara en katt. Jag med. För att jag är lat. Nej, men bara så här chilla. Och alla som har skrivit jättefint efter. Tack så jättemycket för alla som har skrivit att ni gillar min kanal och sådär. Och det värmer hjärtat. Favoritögonfärg? Blå. Eller brun. Nej, blå. Just blåa. Ljusblå. Har ni någon pojkvän och så fall vad heter han? Jag bara, nej. Nej, jag är ingen pojkvän. Inte jag heller. Är ni kär någon? Och jag är inte kär någon. Inte jag heller. Varför får vi inte din kik eller Skype? Ja, Lina. Min kik har ni. Lina Borde heter jag där. Och Skype är för att jag... Skype använder jag bara till vänner och till... för att jag ska kunna ha Skype-möten med skolan också. Så att, men jag är inte jätteaktiv på Skype. Okej. Och Elinors sociala medier kommer stå i beskrivningen ifall ni vill stalka henne. Om ni vann 1 miljon, vad skulle ni göra? Alltså nu låter jag säkert jättedragigt, men jag hade fan lagt in det på mitt konto. Så hade jag typ bara köpt det. Så hade jag haft det tills jag blev stor och sen hade jag typ köpt grejer. Gått till Donken. Jag skulle... Om det var nu så skulle jag göra samma som Elinor. Men om det var när jag var vuxen så skulle jag köpa ett hus. Eller så här, hus på landet. Åh, en stor bil. En stor bil. Okej, här har vi Emil, norrlänningen från Linköping. Norrköping. Enköping. Enköping. Fråga till mig om du skulle ha... om du skulle färga ditt hår i någon rolig färg, vilken då? Jag skulle nog färga i rosa, för jag har haft rosa innan och jag tyckte det var ganska snyggt. Det var liksom, det frågan till Lina och till mig frågan. Hur kan jag låta som en norrlänning? Alltså Emil är en person som jag känner. Men Mika, han kommer hälla ut godiset. Nej! Godiset är sivt. Varför jag tycker det låter som en norrlänning är för att du gör det. Alltså du låter jättenorrländsk. Vi ska göra den. Ja, alltså jag har inte noterat det. Heter Emil? Nej. Va? Jag pratar så. Hur gamla är ni? 14. 15. Vi är nästan alltså det är nästan exakt typ ett år mellan oss. Jag förlorar. Vi båda förlorar i januari. Ja. Okej, så det är 2 positiva och 2 negativa saker med varandra. Jag hittar inga positiva. Jag skojar. Nej, men okej. Alltså negativa med dig. Jo, det negativa med dig är att ditt hår är så långt jag blir stavansjuk. Jag kan inte säga det. Nej, men det negativa med dig är att du har blåa ögon och jag är jättesjuk. Jo, men faktiskt. Det är så jävla fint. Alltså, har ni sett hennes ögonfärg? Okej, men nu seriöst. En seriös sak till. Okay. Det är egentligen ingen negativ sak. Det är egentligen en positiv sak, men för mig är det negativt. Eller alltså, du är ju mer så här, ifall vi är någonstans. Så ifall vi liksom... Du skulle ju aldrig liksom lämna det stökigt. Och ifall jag skulle vilja liksom dra fort. Och vi har varit någonstans. Jag måste städa. men jag orkar. Ibland så och känner du jag. Bara, nej, alltså vi skiter i att städa. Men vi måste städa. Okej, det jobbar med dig. Är att du blir. Ja, men alltså du är alltid så genomsnäll. Du är snäll mot alla och allt. Men du blir lätt förbannad. Om det är något minsta lilla typ. Ja.
Och det är inte så dumt. Jag skriker ganska mycket på folk. Det låter som en psykopat, jag skriker på. Nu vill jag göra. Visa djur i video nu. Här har vi en. Här är två djur. Nej, men nu! Hon ramlar ner i skarven i två sängar. Number four! Så 400 har vi här. Min hund är inte med då. Nej! Vi är hundvakt. Alltså, kolla, jag bär. Nej, men gud! Hon är så jäkla liten. Hon bär. Timmy! Vad har du för favorithundras? Vad har du? Schäfer. Jag har Shetland Sheepdog och schäfer. Favoritdjur? Hund och katt. Och häst. Hund och katt. Pinsammaste minnet tillsammans. Vad fan? Alltså, vi har ju inte träffats så jättelänge. Ett halvår. Ja. Typ. Så att, lite mer än ett halvår. Så att vi har väl inte hunnit gjort så mycket pinsamt. Vad gör du? Det är du biter min hand. Det bästa med varandra. Du är så snäll. Jag kan säga först. Du är så jäkla snäll. Alltså, så här, du är verkligen definitionen av snäll. Alltså, du är så, jo, för du är så snäll med alla. Och du är så här, ja, jo, du är så jäkla snäll. Men så här, man känner sig elakt när man sitter på med henne. För man bara är så jäkla snäll och man bara... Nej! Okej. Okej, men nu får du. Alltså, det bästa är att du vill precis alla väl. Och alltså, när jag mår dåligt, det är som att jag mår ganska ofta dåligt. Och vissa som jag är med när jag mår dåligt blir så här bara... Melina, för fan! Ge dig nu, men Elinor, hon är alltid så här... Hur många gånger jag mår dåligt, hur många gånger jag gråter framför henne, så blir hon så här... Alltså, det är jättestelt bra. Ja. Nej, men alltså, hon är alltid där och jag vet att jag kan lita på henne. Så hon är liksom en väldigt bra vän. Tack. Hur mycket du tycker om din lillebror, Lina? Alltså, det är en konstig fråga. Hur mycket tycker du om din egen lillebror? Jag tycker om honom precis som alla andra tycker om sin lillebror. Hur många Victoria's Secret har du? Alltså, så här, jag är så jävla dum i huvudet. Eller i alla fall när jag var mindre. Det var enda jag ville ha var Victoria's Secret. Så jag har typ så här 70 stycken. Som andra använder för att de är inte så bra. Ja, jag har ungefär 17. Oj, okej, så var inte jag. Men jag kanske har typ 10 stycken. Hur träffades ni? Och var träffades ni? Alltså så här, hon, jag kommer ihåg det. Du smsade mig på Messenger. Och bara, jag känner inte hon. Vill du ses? Typ något sådär. Och jag bara... Mamma, du stalker. Nej, okej. Okay. Men jag blev så här jätterädd. Jag bara... Jag kände hennes hund. Men jag visste inte vem det var, så jag blev skiträdd för att jag är lite så här. Men sen bara, men det är hon Lina, vad är det som brukar vara hemma hos Louise? Så vi ska åka och hämta Tyrone, så vi kan ju ändå liksom så här hälsa. Och jag bara, men sen blev jag ju bra. Så här, och det roliga är, Elinor, hon kände inte igen mig, men hon hade kollat på mig på YouTube. Ja, du vet den emot och 40 sen. Den videon har jag kollat på typ, jättelänge. Och sen, även fast jag var med så visste jag inte att det var hon. Bra kompis. Aha. Nu kör vi. Vart träffades vi? På Facebook. På Facebook, fast vi träffades i det här huset. Ja, första. Hund eller kanin? Hund! Hund! Favorit hårfärg? Blond. Blond och brun. Everybody needs a brownie. Det är liksom du. När började du med YouTube? Jag började med YouTube när jag gick i fyran, tror jag. Och nu går jag i åttan. Ganska länge. Chips eller godis? Vänta. Godis. Godis. Favoritsmak på glass? Jag har choklad och polka. Och hallon och lakris. Alltså, jag äter inte glass så jätteofta. Men jag skulle säga vanilj. Okej, okay, jag är fan beroende av glass. Jag äter två burkar i veckan. Nu fortsätter vi. Det är slut. Nej. Favoritfärg? Men vi har redan svara. Hallå, Lina. Ja. Så hoppas ni gillar den här videon, så ses vi nästa. Hejdå. Hejdå.